Lektion 1. Utforska yogakurser. Jag ska leta efter en yogakurs i närheten. Jag har hört att det är ett underbart sätt att hålla sig aktiv och slappna av. Det är en bra idé, John. Yoga har många fördelar för kropp och själ. Låt mig veta hur det går. Säker, Anna. Jag ska undersöka de tillgängliga alternativen och hitta en klass som passar mitt schema. Det är viktigt att välja en klass som överensstämmer med din skicklighetsnivå och preferenser. Jag ska se till att leta efter nybörjarvänliga klasser eftersom jag är ny på yoga. Det är en bra utgångspunkt, John. Nybörjarklasser fokuserar ofta på att bygga en solid grund och införa grundläggande poser. Jag är glad över att lära mig olika yogaställningar och öva mindfulness genom övningen. Yoga kan definitivt hjälpa till att förbättra flexibilitet, styrka och balans, samtidigt som det främjar avkoppling och stressminskning. Låter perfekt, Anna. Jag skulle kunna använda lite stressavlastning och förbättra mitt allmänna välbefinnande. Absolut, John. Yoga är känt för sina lugnande effekter på sinnet och dess förmåga att öka självmedvetenheten. Jag har hört att yoga också innehåller andningsövningar. Det kan vara fördelaktigt för att hantera stress och ångest. Ja, kontrollerade andningstekniker, eller pranayama, är en integrerad del av yogapraxis. De hjälper till att lugna sinnet och öka fokus. Det är fascinerande, Anna. Jag ser fram emot att uppleva de fysiska och mentala fördelarna med yoga. När du har hittat en klass, tveka inte att ställa instruktören några frågor du kan ha. Jag ska, Anna. Det är viktigt att ha rätt vägledning och se till att jag övar poserna korrekt. Absolut, John. Instruktören kan erbjuda modifieringar och justeringar för att hjälpa dig att anpassa din kropp ordentligt. Jag ska också se till att bära bekväma kläder och ta med en yogamatta till klassen. Det är viktigt, John. Bekväma kläder möjliggör obegränsad rörelse, och en matta ger dämpning och stöd. Jag är tacksam för din vägledning, Anna. Din kunskap och erfarenhet av yoga är ovärderlig. Jag hjälper gärna till, John. Yoga har varit en del av mitt liv i många år, och jag är glad att dela dess fördelar med dig. Tack, Anna. Jag kommer att hålla dig uppdaterad om mina framsteg och låta dig veta hur den första klassen går. Jag ser fram emot att höra om din upplevelse, John. Kom ihåg att lyssna på din kropp och njuta av resan. Absolut, Anna. Jag kommer att närma mig det med ett öppet sinne och omfamna den positiva inverkan yoga kan ha på mitt liv. Det är själen, John. Yoga är inte bara en fysisk övning utan också ett sätt att odla inre harmoni och välbefinnande. Jag är glad att ge mig ut på det här nya äventyret, Anna. Här är för att upptäcka yogans underverk. Skål, John. Må din yogaresa ge dig glädje, styrka och en djupare koppling till dig själv. Skål, Anna. Tack för ditt stöd och uppmuntran. Jag är redo att omfamna yogans transformativa kraft. Lektion 2. Utforska fitnessklasser. Jag hörde att det är en blandning av konditionsträning,
styrketräning och pilates. Det låter som ett väl avrundat träningspass. Det är intressant, John. Att kombinera olika träningsmetoder kan ge en omfattande fitnessupplevelse. Jag är glad att prova det och utmana mig själv fysiskt. Det verkar som ett bra sätt att förbättra min övergripande kondition. Absolut, John. Kardioövningar hjälper till att förbättra kardiovaskulär uthållighet. Styrketräning bygger muskler och pilates fokuserar på kärnstyrka och flexibilitet. Det är fascinerande hur denna klass innehåller olika element för att rikta in sig på olika aspekter av fitness. Variation är nyckeln när det gäller fitness, John. Det håller träningen engagerande och förhindrar tristess. Jag håller med, Anna. Det är viktigt att hitta övningar som vi tycker om och som passar våra individuella preferenser. Genom att integrera cardio, styrketräning och pilates erbjuder denna klass en väl avrundad inställning till fitness. Jag är särskilt intresserad av pilates. Jag har hört att det kan förbättra hållning och stärka kärnmusklerna. Det stämmer, John. Pilates fokuserar på att utveckla en stark kärna, vilket kan förbättra stabiliteten och stödja korrekt anpassning. Jag kan definitivt dra nytta av att förbättra min hållning och kärnstyrka. Det är något jag har arbetat med. Denna klass ger dig möjlighet att rikta in dig på dessa specifika områden och se framsteg över tid. Det är precis vad jag letar efter, Anna. Jag vill utmana mig själv och se förbättringar i min kondition. Det är fantastiskt att sätta upp mål och spåra dina framsteg, John. Det håller dig motiverad och engagerad i din fitnessresa. Absolut, Anna. Jag är redo att pressa mig själv och upptäcka vad min kropp kan. Kom bara ihåg att lyssna på din kropp och arbeta i din egen takt. Det är viktigt att undvika överansträngning eller skada. Jag tänker på det, Anna. Säkerhet och korrekt form är alltid en prioritet när man deltar i någon fysisk aktivitet. Det är rätt inställning, John. Att ta hand om din kropp kommer att se till att du kan fortsätta njuta av en aktiv livsstil. Jag uppskattar din vägledning och stöd, Anna. Din kunskap inom fitness är verkligen värdefull. Jag är glad att jag kan hjälpa till, John. Fitness är en passion för mig, och jag tycker om att dela information och uppmuntra andra att leva en hälsosam livsstil. Tack, Anna. Jag berättar hur klassen går och delar min erfarenhet med dig. Jag ser fram emot att höra om det, John. Njut av klassen och anamma utmaningen. Jag ska, Anna. Här är för att tänja på våra gränser och uppnå våra fitnessmål. Skål, John. Må denna fitnessklass ge dig styrka, uthållighet och en känsla av prestation. Skål, Anna. Tack för ert stöd. Låt oss sträva efter storhet och inspirera varandra på våra fitnessresor. Lektion 3. Utforska fjärrarbete. Det låter bra. Jag har funderat på det nyligen och jag kanske överväger fjärrarbete också. Det är en bra idé, John. Distansarbete erbjuder flexibilitet och möjlighet att arbeta var som helst.
Jag gillar tanken på att ha ett mer flexibelt schema och friheten att arbeta från bekvämligheten av mitt eget hem. Fjärrarbete kan definitivt ge en bättre balans mellan arbete och privatliv och eliminera den dagliga pendlingen. Det skulle vara en enorm tidsbesparing, Anna. Jag kunde använda den extra tiden för personliga aktiviteter eller hobbyer. Absolut, John. Fjärrarbete gör att du kan ha mer kontroll över din tid och prioritera dina uppgifter därefter. Jag har hört att fjärrarbete också ökar produktiviteten eftersom det finns färre distraktioner och avbrott. Det är sant, John. Att arbeta i en lugn och bekant miljö kan hjälpa dig att fokusera och utföra dina uppgifter mer effektivt. Jag kan se hur det skulle vara fördelaktigt för koncentration och att få arbete gjort. Dessutom främjar fjärrarbete ofta en hälsosammare livsstil. Du har mer flexibilitet att integrera träning eller förbereda hälsosammare måltider. Det är en bra poäng, Anna. Det är viktigt att prioritera vår hälsa och välbefinnande, även när vi arbetar. Fjärrarbete möjliggör också bättre integration av arbetsliv. Du kan ta hand om personliga frågor medan du fortfarande är tillgänglig för arbete. Det är definitivt en förmån, Anna. Det är viktigt att ha den balansen och inte känna sig överväldigad av arbetsansvar. Distansarbete kan också öppna möjligheter att samarbeta med människor från olika delar av världen. Det är fascinerande, Anna. Det skulle vara intressant att arbeta med ett mångsidigt team och få olika perspektiv. Absolut, John. Distansarbete ger ett globalt perspektiv och chansen att bredda ditt professionella nätverk. Jag måste utforska alternativ för fjärrarbete inom mitt område och se om det är ett genomförbart alternativ för mig. Att undersöka olika fjärrjobbmöjligheter och förstå kraven hjälper dig att fatta ett välgrundat beslut. Jag måste också se till att jag har en lämplig arbetsyta hemma och nödvändig utrustning för fjärrarbete. Att skapa en dedikerad arbetsyta hjälper till att skapa en produktiv miljö och separera arbete från det personliga livet. Det är vettigt, Anna. Att ha ett särskilt arbetsområde kan bidra till fokus och produktivitet. Det är också viktigt att upprätthålla god kommunikation med ditt team och hålla kontakten trots det fysiska avståndet. Jag kommer att se till att använda kommunikationsverktyg effektivt och hålla kontakten med kollegor och handledare. Det är viktigt, John. Tydlig och snabb kommunikation är nyckeln till framgångsrikt samarbete på distans. Jag uppskattar dina insikter och råd, Anna. Din erfarenhet av distansarbete är värdefull. Jag är glad att jag kunde hjälpa till, John. Distansarbete har varit en del av min professionella resa och jag delar gärna med mig av min kunskap. Tack, Anna. Jag fortsätter att utforska alternativ för fjärrarbete och se om det stämmer överens med mina karriärmål. Jag är upphetsad för dig, John. Distansarbete kan medföra nya möjligheter och ett annat sätt att arbeta. Här är för att omfamna förändring och överväga möjligheterna med fjärrarbete. Skål, John. Må din utforskning av fjärrarbete ge dig uppfyllelse, flexibilitet och professionell tillväxt. Skål, Anna. Tack för ditt stöd och uppmuntran.
Låt oss ge oss ut på detta nya äventyr tillsammans. Lektion 4. Prognoser för tillväxt. Det är bra nyheter. Jag hörde att vårt företags prognos förväntar sig en stadig tillväxt. Det är fantastiskt, John. Det är alltid uppmuntrande att höra om positiva prognoser för framtiden. Absolut, Anna. Det skapar förtroende och motiverar oss att arbeta för att uppnå dessa mål. Vet du vad prognosen förutspår när det gäller tillväxttakten? Jag är inte säker på de exakta siffrorna, Anna. Men jag tror att prognosen indikerar en konsekvent och uppåtgående bana. Det är lovande, John. Det betyder stabilitet och potentiella möjligheter till professionell utveckling. Jag håller med, Anna. Stadig tillväxt kan leda till nya projekt, ökat ansvar och till och med karriärutveckling. Det är viktigt för oss att hålla oss informerade om prognosen och hur den kan påverka våra roller inom företaget. Det är sant, Anna. Att vara medveten om prognosen gör att vi kan anpassa våra ansträngningar till företagets mål. Det hjälper oss också att förutse förändringar och anpassa oss till nya omständigheter på ett proaktivt sätt. Jag är nyfiken på vilka faktorer som bidrar till den förväntade tillväxten. Det skulle vara intressant att analysera marknadstrenderna. Marknadstrender, kundernas efterfrågan och effektiva strategier är några av de faktorer som kan påverka tillväxten. Det är fascinerande hur olika element samlas för att forma företagets framtid. Absolut, John. En omfattande analys kan ge värdefulla insikter och vägleda beslutsprocesser. Jag tror att det är avgörande för varje avdelning att bidra till företagets övergripande tillväxt. Du har rätt, John. Samarbete och synergi mellan olika team är avgörande för hållbar tillväxt. Vi kan alla spela en roll för att driva företaget framåt och uppnå den förväntade tillväxten. Det är skälen, John. Varje individs bidrag är viktigt och kan ha en betydande inverkan. Jag är glad över att vara en del av denna resa och bidra till företagets framgång. Din entusiasm är smittsam, John. Det är inspirerande att se ditt engagemang och positivitet. Tack, Anna. Jag tror på potentialen i vårt företag och de möjligheter som ligger framför oss. Med den förväntade tillväxten är det viktigt för oss att hålla oss agila och anpassa oss till förändringar på marknaden. Absolut, Anna. Vi måste omfamna innovation och ständigt söka sätt att förbättra och utvecklas. Kontinuerligt lärande och professionell utveckling kommer också att vara avgörande i denna tillväxtprocess. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Vi bör ta varje tillfälle i akt för att förbättra vår kompetens och kunskap. Genom att göra det kan vi bidra till företagets tillväxt och vår egen personliga tillväxt samtidigt. Det är en win-win situation, Anna. Jag är glad att se hur våra kollektiva insatser kommer att forma framtiden. Jag också, John. Låt oss vara fokuserade, motiverade och redo att ta vara på de möjligheter som kommer vår väg. Här är den prognostiserade tillväxten och den spännande resan framför oss.
Lektion 5. Prova nya vanor. Jag kan se varför det är viktigt att odla goda vanor för personlig tillväxt och framgång. Absolut, John. Vanor formar vårt beteende och har en betydande inverkan på våra liv. Jag har läst om framgångsrika människor och de vanor de tillskriver sina prestationer. Det är intressant, John. Vilka är några av de vanor som fångade din uppmärksamhet? En vana som stod ut för mig är att vakna tidigt och börja dagen med avsikt. Det har jag också hört talas om, John. Det gör att du kan få en produktiv och fokuserad start på dagen. Ja, det ger en möjlighet till egenvård, planering och inställning av mål för dagen. Jag kommer definitivt att överväga att prova den vanan själv. Det verkar vara ett bra sätt att maximera min tid. En annan vana jag stötte på är att öva tacksamhet dagligen. Tacksamhet är mäktig, John. Det hjälper till att flytta vårt fokus till vad vi har och odlar ett positivt tänkesätt. Absolut, Anna. Att uttrycka tacksamhet kan ge mer glädje och tillfredsställelse i våra liv. Jag ska försöka införliva tacksamhet i min dagliga rutin också. Det är en enkel men effektfull vana. En annan vana som fångade min uppmärksamhet är att läsa regelbundet för att utöka kunskapen och få nya perspektiv. Att läsa är en underbar vana, John. Det vidgar våra horisonter och stimulerar vår intellektuella tillväxt. Ja, det låter oss lära av andras erfarenheter och visdom. Jag är redan en ivrig läsare, men jag kommer att göra ett medvetet försök att läsa mer olika genrer och ämnen. Det är jättebra, Anna. Att utforska olika ämnen hjälper dig att utveckla ett väl avrundat perspektiv. En annan vana som jag har tänkt prova är att öva mindfulness och meditation. Mindfulness är en kraftfull övning, Anna. Det hjälper oss att hålla oss närvarande och odla en känsla av lugn. Jag förstår varför det skulle vara bra, John. Det kan minska stress och förbättra det allmänna välbefinnandet. Absolut, Anna. Det är värt att prova och se hur det påverkar vårt dagliga liv positivt. Jag kommer definitivt att överväga att integrera mindfulness i min rutin. Det verkar som en hjälpsam vana. En annan vana som framgångsrika individer ofta nämner är att sätta specifika mål och arbeta mot dem. Målsättning är avgörande för framsteg och tillväxt, John. Det ger oss riktning och en känsla av syfte. Ja, att ha tydliga mål hjälper oss att hålla oss fokuserade och motiverade under vår resa. Jag ska göra det till en punkt att sätta meningsfulla mål och dela upp dem i handlingsbara steg. Det är jättebra, Anna. Att vidta konsekventa åtgärder mot våra mål är nyckeln till att uppnå dem. Jag håller med, John. Det är viktigt att vara proaktiv och ta ansvar för vår egen tillväxt och framgång. Att prova dessa vanor kan göra en positiv skillnad i våra liv. Låt oss ta tillfället i akt för personlig utveckling. Jag är glad att se hur dessa vanor kommer att förbättra vårt välbefinnande och hjälpa oss att nå vår fulla potential. Absolut, Anna.
Låt oss stödja varandra i att odla dessa vanor och skapa en positiv inverkan i våra liv. Tack för att du delar med dig av dessa insikter, John. Låt oss gå in på denna resa av självförbättring tillsammans. Du är välkommen, Anna. Låt oss uppmuntra varandra och fira våra framsteg på vägen. Lektion 6. Söker råd. Anna, jag ville be dig om några råd. Kan jag räkna med din input? Självklart, John. Jag är alltid glad att hjälpa till. Vad behöver du råd om? Jag har funderat på en karriärförändring och jag är osäker på nästa steg att ta. Några förslag? Säker, John. För det första är det viktigt att utvärdera dina färdigheter, intressen och långsiktiga mål. Det är vettigt, Anna. Jag vill se till att min karriär stämmer överens med mina passioner och ambitioner. Överväg att undersöka olika branscher och jobbroller som resonerar med dina intressen. Det är en bra utgångspunkt, Anna. Jag kommer att utforska olika alternativ för att få en bättre förståelse. Nätverk kan också vara värdefullt för att samla in insikter och ansluta till proffs inom ditt önskade område. Jag kommer att göra ett försök att utöka mitt professionella nätverk och söka vägledning från erfarna individer. Dessutom kan uppdatering av ditt CV och skräddarsy det till den specifika branschen förbättra dina chanser. Jag kommer definitivt att arbeta med att förnya mitt CV för att lyfta fram relevanta färdigheter och erfarenheter. Glöm inte professionella utvecklingsmöjligheter, till exempel kurser eller certifieringar. Rätt, Anna. Kontinuerligt lärande och kompetensuppbyggnad är avgörande på dagens föränderliga arbetsmarknad. Överväg att nå ut till karriärrådgivare eller mentorer som kan ge vägledning och stöd. Det är en bra idé, Anna. Att ha någon erfaren att studsa av idéer kan vara ovärderligt. Det är också viktigt att ha tålamod och uthållighet under hela processen, John. Förändring tar tid. Jag tänker på det, Anna. Det är viktigt att hålla fokus och engagerad i att uppnå mina mål. Slutligen, lita på dina instinkter och fatta beslut som överensstämmer med dina värderingar och ambitioner. Tack för ditt råd, Anna. Jag uppskattar dina insikter och vägledning. Du är välkommen, John. Kom ihåg att jag är här för att stödja dig i din resa mot en tillfredsställande karriär. Jag är tacksam över att ha dig som vän och mentor, Anna. Ditt råd betyder mycket för mig. Jag är glad att jag kunde vara till hjälp, John. Låt oss hålla kontakten och fortsätta stödja varandra. Absolut, Anna. Tillsammans kan vi navigera genom alla utmaningar och uppnå våra ambitioner. Tack för att du litar på mig med dina bekymmer, John. Jag tror på din potential och vet att du kommer att göra rätt val. Ditt förtroende för mig är uppmuntrande, Anna. Jag kommer att hålla er uppdaterade om mina framsteg. Lektion 7. Ta emot feedback. God morgon, Anna. Jag har några nyheter att dela och jag uppskattar din feedback. God morgon, John. Jag är glad att höra det.
Jag är här för att ge alla input eller råd du behöver. Jag avslutade nyligen ett projekt på jobbet och jag skulle vilja veta dina tankar om det. Säker. John. Jag skulle gärna ge dig feedback. Vilka specifika aspekter vill du att jag ska fokusera på? Jag är särskilt intresserad av din åsikt om projektets övergripande effektivitet och presentation. Från vad jag observerade, John, var ditt projekt väl genomfört och levererade önskade resultat. Härligt att höra, Anna. Jag ansträngde mig mycket, så jag är glad att det lönade sig. Presentationen var tydlig, kortfattad och engagerande, vilket gjorde det lätt för publiken att förstå. Jag är lättad över att budskapet förmedlades effektivt, Anna. Jag ville att det skulle vara effektfullt. Dessutom förbättrade det visuella och stödmaterialet, du inkluderade den övergripande presentationen. Tack för att du påpekade det, Anna. Jag ville se till att bilderna kompletterade innehållet. Jag uppskattade hur du hanterade potentiella utmaningar och gav lösningar i ditt projekt. Det var viktigt att förutse och ta itu med eventuella hinder, Anna. Jag är glad att du tyckte att det var värdefullt. Ett förbättringsområde, John, kan vara införandet av mer specifika data och mätvärden. Det är en giltig poäng, Anna. Att lägga till konkreta data skulle göra projektet mer övertygande. Sammantaget, John, var ditt projekt väl undersökt, organiserat och levererat med förtroende. Jag uppskattar din feedback, Anna. Det försäkrar mig att jag är på rätt spår. Kom ihåg, John, feedback är tänkt att hjälpa oss att växa och förbättra oss. Omfamna både positiv och konstruktiv feedback. Du har rätt, Anna. Jag kommer att ta hänsyn till dina förslag för framtida projekt. Det är skälen, John. Kontinuerlig förbättring är nyckeln till personlig och professionell utveckling. Tack än en gång för din värdefulla feedback, Anna. Det betyder mycket för mig. Du är välkommen, John. Jag är alltid här för att stödja dig och ge feedback när du behöver det. Jag är tacksam över att ha dig som en pålitlig vän och rådgivare, Anna. Dina insikter är ovärderliga. Likaså, John. Låt oss fortsätta att lära och växa tillsammans på våra individuella resor. Absolut, Anna. Tillsammans kan vi åstadkomma fantastiska saker och bli ännu bättre versioner av oss själva. Lektion 8. Engagemangskompromiss. Anna, jag har funderat på vår projekttidslinje. Tror du att vi kan göra ett längre åtagande? Det är en intressant idé, John. Vad sägs om att träffas halvvägs med ett 3-årigt åtagande? 3 år låter rimligt. Det gör att vi kan uppnå våra mål samtidigt som vi behåller viss flexibilitet. Absolut, John. 3 år ger en solid grund för långsiktig planering och tillväxt. Det visar också vårt engagemang och engagemang för projektet, vilket kan väcka förtroende hos intressenter. Jag håller med, John. Att visa ett långsiktigt engagemang kan främja förtroende och trovärdighet.
Vi bör dock också beakta de potentiella risker och osäkerheter som kan uppstå under 3 år. Det är en giltig poäng, John. Vi kan minska dessa risker genom att regelbundet granska och anpassa våra strategier. Kontinuerlig utvärdering och justeringar säkerställer att vi håller oss på rätt spår trots oförutsedda utmaningar. Det är viktigt att upprätthålla öppna kommunikationslinjer och ta itu med eventuella problem snabbt och i samarbete. Håller med, Anna. Regelbundna incheckningar och TIA-möten hjälper oss att hålla oss i linje och övervinna hinder tillsammans. Dessutom bör vi fastställa milstolpar och nyckelresultatindikatorer för att spåra våra framsteg. Genom att spåra milstolpar kan vi fira prestationer och identifiera områden som behöver förbättras. Låt oss också överväga möjligheten att skala vårt engagemang längre än 3 år om projektet trivs. Det är en bra idé, Anna. Om projektet visar sig framgångsrikt kan vi utforska möjligheter till expansion. Vi bör dock förbli anpassningsbara och öppna för förändringar i projektlandskapet och marknadsförhållandena. Flexibilitet är avgörande, Anna. Vi måste vara smidiga och redo att svänga om omständigheterna kräver det. Absolut, John. Förmågan att anpassa sig och omfamna förändring kommer att bidra till vår långsiktiga framgång. Så, det är avgjort då. Vi träffas halvvägs och förbinder oss till en 3-årig tidslinje för projektet. Håller med, John. Jag är övertygad om att detta åtagande kommer att göra det möjligt för oss att uppnå våra mål effektivt. Tack Anna för att du diskuterade detta med mig. Dina synpunkter och samarbete är ovärderliga. Du är välkommen, John. Jag uppskattar din vilja att hitta en kompromiss och arbeta tillsammans för framgång. Tillsammans kan vi navigera i utmaningarna och möjligheterna som kommer vår väg. Låt oss få det att hända. Absolut, John. Jag är glad att ge mig ut på denna resa med dig. Här är ett framgångsrikt 3-årigt åtagande. Skål för det Anna. Låt oss få ut det mesta av tiden framåt och skapa något anmärkningsvärt tillsammans. Lektion 9. Matrekommendationer. Anna, jag hörde att den här nya italienska restaurangen öppnade i centrum. Vad rekommenderar du? Deras pasta och pizza är fantastiska. Åh, verkligen. Jag älskar italiensk mat. För pasta rekommenderar jag starkt att du provar deras klassiska spaghetti carbonara. Spaghetti carbonara låter utsökt. Vad sägs om pizza? Någon speciell smak jag borde prova? Om du gillar kött är deras pepperoni-pizza ett måste. Den är full av smak och perfekt krispig. Det låter fantastiskt. Jag kan inte motstå en god pepperoni-pizza. Finns det några andra rätter som är värda att prova? Absolut, John. Deras lasagne är också enastående. Den är rik, ostig och skiktad med aptitretande smaker. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Finns det några vegetariska alternativ på deras meny? Ja, de har en utsökt margherita-pizza toppad med färska tomater, mozzarella och basilika. Det är en vegetarisk favorit.
Det är fantastiskt att veta. Jag gillar att ha vegetariska alternativ när jag äter ute. Är restaurangen mysig och välkomnande? Ja, den har en varm och inbjudande atmosfär. Perfekt för en avslappnad middag eller en sammankomst med vänner. Utmärkt. Jag tycker om att äta i en bekväm atmosfär. Är det vanligtvis upptaget? Ska vi göra en reservation? Det är en populär plats, särskilt under högtider. Att göra en bokning skulle vara en bra idé om att säkra ett bord. Jag ska se till att göra det. Tack för rekommendationerna, Anna. Jag är verkligen upphetsad att prova det här stället. Du är välkommen, John. Jag är säker på att du kommer att få en fantastisk matupplevelse. Njut av din måltid. Jag ska, Anna. Och om du någonsin vill gå med mig på lite pasta eller pizza, låt mig veta. Det skulle jag gärna vilja, John. Italiensk mat är alltid en bra idé. Vi kan planera en middagsutflykt snart. Låter som en plan. Jag kontaktar dig när jag gör bokningen. Ser fram emot det. Jättebra. Jag markerar min kalender. Kan inte vänta med att njuta av lite aptitretande pasta och pizza med dig. Det är ett datum, Anna. Tills dess, låt oss fortsätta utforska nya kulinariska äventyr tillsammans. Absolut, John. Livet är för kort för att missa god mat och gott sällskap. Här är många fler matäventyr. Skål för det, Anna. Låt oss njuta av varje bit och skapa varaktiga minnen. Lektion 10. Matlagningstips. Anna, jag förbereder middag ikväll. Jag ska göra pasta. Förstod det? Ska jag också börja koka pastan? Ja, snälla. Att koka pastan är det första steget. Se till att koka upp en stor kastrull med vatten. Okej, jag ska göra grytan redo och värma upp vattnet. Ska jag lägga till något i vattnet? Ja, kom ihåg att tillsätta salt i det kokande vattnet. Det hjälper till att krydda pastan när den lagar mat. Tack för påminnelsen. Jag lägger till en generös nypa salt i vattnet. Hur länge ska jag laga pastan? Kontrollera förpackningsinstruktionerna för den rekommenderade tillagningstiden. Det varierar vanligtvis från 8 till 12 minuter. Förstod det. Jag ska hålla ett öga på tiden och testa pastan för färdighet. Ska det vara al dente? Ja, al dente är den perfekta strukturen. Det betyder att pastan är kokt men fortfarande har en liten fasthet. Perfekt. Jag ska se till att inte koka för mycket. När pastan är klar, vad är nästa steg? Efter att ha tömt den kokta pastan kan du kasta den med önskad sås eller ingredienser. Låter bra. Jag förbereder såsen medan pastan kokar. Några rekommendationer för en enkel sås. En klassisk tomatsås med vitlök, lök och örter är alltid ett bra val. Eller så kan du prova en krämig alfredosås. Båda alternativen låter läckra. Jag ska gå med den klassiska tomatsåsen ikväll. Några specifika tips för att göra det.
Fräs vitlök och lök i olivolja tills de är doftande och gyllene. Tillsätt sedan krossade tomater och låt sjuda ett tag för att utveckla smakerna. Bra. Jag följer dessa steg och låter såsen sjuda medan pastan kokar. Ska jag kasta ihop dem? Ja, när pastan och såsen är klar, töm pastan och lägg den i kastrullen. Kasta ihop den försiktigt för att täcka pastan jämnt. Jag överför pastan till kastrullen och blandar dem ihop. Några sista detaljer eller garneringar. Du kan strö lite riven parmesanost och färska örter som basilika eller persilja ovanpå innan servering. Underbart! Jag har parmesanost och basilika till hands. Jag lägger till dem som pricken över i-et. Tack för din vägledning, Anna. Du är välkommen, John. Att laga pasta är en enkel men tillfredsställande måltid. Jag är säker på att det kommer att bli utsökt. Jag uppskattar ditt förtroende. Jag ska göra mitt bästa. Jag är glad att njuta av en hemlagad pastamiddag. Njut av din matlagningsupplevelse, John. Låt mig veta om du behöver ytterligare hjälp. Bon appetit! Tack, Anna. Jag kommer att hålla dig uppdaterad och kommer definitivt att fråga om jag har fler frågor. Här är en lyckad pastakväll. Lektion 11. Håll dig organiserad. Anna, jag har jobbat på ett stort projekt nyligen och det finns så mycket att göra. Det låter som mycket arbete. Hur håller du dig organiserad? Jag förstår, John. Att hålla sig organiserad är nyckeln till att hantera uppgifter effektivt. Jag förlitar mig på några strategier. Vill du höra dem? Absolut. Jag skulle kunna använda några tips. Vänligen dela dina strategier för att hålla dig organiserad. Först skapar jag en att göra-lista. Jag noterar alla uppgifter jag behöver utföra och prioriterar den baserat på vikt och deadlines. Det är en bra idé. Att ha en att göra-lista hjälper till att visualisera arbetsbelastningen. Hur hanterar du din tid effektivt? Tidsblockering hjälper mig att hantera min tid. Jag tilldelar specifika tidsluckor för olika uppgifter eller typer av arbete under hela dagen. Tidsblockering låter effektivt. Det hjälper att ha dedikerad tid för varje uppgift. Använder du några digitala verktyg för organisation? Ja, jag använder produktivitetsappar som Trello eller Asana för att skapa digitala uppgiftstavlor och spåra framsteg. De hjälper mig att hålla koll på saker. Jag har hört talas om dessa appar. Jag borde ge dem ett försök. Har du några tips för att hålla reda på viktiga dokument eller filer? Ja, jag organiserar mina digitala filer i mappar med tydliga etiketter och använder molnlagringstjänster som Google Drive eller Dropbox för enkel åtkomst. Det är smart. Jag kämpar ofta med att hitta filer när jag behöver dem. Att använda molnlagring och mappar skulle göra det enklare. Några andra strategier. Ja, jag använder också en fysisk planerare för att skriva ner viktiga datum och deadlines. Det hjälper mig att få en snabb överblick över mitt schema. En fysisk planerare låter praktiskt, särskilt för snabb referens. Jag kommer att överväga att få en. Hur hanterar du distraktioner?
För att minimera distraktioner stänger jag av aviseringar på min telefon och dator under fokuserade arbetsperioder. Det hjälper mig att hålla fokus. Det är en bra praxis. Meddelanden kan vara ganska distraherande. Jag borde genomföra det. Hur hanterar du oväntade uppgifter eller förändringar? Flexibilitet är nyckeln. Jag försöker lämna lite bufferttid i mitt schema för att tillgodose oväntade uppgifter eller förändringar som kan uppstå. Smart tänkande. Att vara flexibel möjliggör bättre anpassningsförmåga. Jag ska se till att införliva det i min planering. Tack, Anna. Du är välkommen, John. Jag hoppas att dessa strategier hjälper dig att hålla dig organiserad och hantera din arbetsbelastning effektivt. Jag är säker på att de kommer att göra det. Dina tips är praktiska och enkla att implementera. Här är för att hålla sig organiserad och vara produktiv. Skål för det, John. Jag önskar dig framgång med ditt projekt och håll dig organiserad. Kom ihåg, ett steg i taget. Tack, Anna. Ditt stöd och råd betyder mycket. Jag håller dig uppdaterad om mina framsteg. Låt oss erövra detta projekt tillsammans. Absolut, John. Jag är här för att heja på dig. Lycka till, och jag ser fram emot att höra om dina prestationer. Du har det här. Tack för ditt förtroende, Anna. Jag ska göra mitt bästa. Tillsammans får vi det att hända. Lektion 12. Online-säkerhet. Anna, jag har hört några skräckhistorier om säkerhetsöverträdelser online. Det gör mig orolig. Jag förstår din oro, John. Det är viktigt att prioritera online-säkerhet. De flesta välrenommerade webbplatser har säkra krypteringsprotokoll på plats, eller hur? Det är vad jag har hört. Men hur kan jag se till att en webbplats är säker? Leta efter hänglåssymbolen i adressfältet och se till att webbplatsens URL börjar med HTTPS istället för HTTP. Det indikerar en säker anslutning. Ja, jag förstår. Så, HTTPS betyder att anslutningen är krypterad. Det är ett bra tips. Finns det några andra tecken på en säker webbplats? Ja, ett annat tecken är ett säkerhetscertifikat som visas på webbplatsen. Det bekräftar att webbplatsen har verifierats och är pålitlig. Det är vettigt. Jag ska hålla ett öga på dessa tecken när jag surfar. Vad sägs om att skapa starka och säkra lösenord? Det är viktigt att använda starka lösenord. Undvik att använda vanliga ord eller personlig information. Inkludera istället en blandning av stora och små bokstäver, siffror och symboler. Förstod det. Jag kommer att se till att skapa komplexa lösenord från och med nu. Men att komma ihåg dem alla kan vara utmanande. Några förslag. Att använda en lösenordshanterare kan hjälpa. Det lagrar säkert dina lösenord och låter dig komma åt dem med ett huvudlösenord. Det låter bekvämt. Jag ska titta på att använda en lösenordshanterare. Vad sägs om phishing e-postmeddelanden? Hur kan jag identifiera dem? Phishing e-postmeddelanden verkar ofta legitima men syftar till att stjäla din personliga information.
Var försiktig med e-postmeddelanden som ber om känsliga uppgifter eller innehåller misstänkta länkar. Jag ska vara extra försiktig med e-post. Om jag är osäker bör jag verifiera avsändarens identitet innan jag delar någon personlig information, eller hur? Absolut, John. Det är bättre att dubbelkontrollera avsändarens äkthet eller kontakta företaget direkt för att bekräfta om e-postmeddelandet är äkta. Goda råd. Jag kommer att vara mer vaksam när det gäller att dela personlig information online. Vad sägs om offentliga wifi-nätverk? Offentliga wifi-nätverk kan vara riskabla. Undvik att komma åt känslig information eller göra online-transaktioner när du är ansluten till ett osäkert nätverk. Jag kommer att ha det i åtanke. Det är bättre att använda ett virtuellt privat nätverk, VPN, när du ansluter till offentligt wifi för ökad säkerhet, eller hur? Det stämmer, John. En VPN krypterar din internettrafik och hjälper till att skydda dina data när du använder offentliga nätverk. Utmärkt. Jag kommer att överväga att använda en VPN för ökad säkerhet. Tack för dessa värdefulla tips, Anna. Jag känner mig mer förberedd nu. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att vara vaksam och informerad är nyckeln till att upprätthålla online-säkerhet. Absolut. Anna, jag kommer att vara försiktig och tillämpa dessa tips för att skydda min online-närvaro. Här är för att vara säker i den digitala världen. Skål för det, John. Håll dig säker och säker online. Om du har fler frågor, känn dig fri att fråga. Kunskap är makt. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt stöd. Jag kontaktar mig om jag behöver ytterligare förtydligande. Låt oss vara säkra tillsammans. Lektion 13. Spontan weekendresa. Hallå, Anna. Jag funderade på att planera en spontan weekendresa. Några förslag på vart du ska gå? Låter spännande, John. Vad sägs om en stranddestination? Du kan koppla av i havet och njuta av lite sol. Det är en bra idé. Jag skulle kunna använda lite strandtid. Har du några specifika stranddestinationer i åtanke? Vad sägs om en resa till Miami, Florida? Det är känt för sina vackra stränder, pulserande nattliv och utsökt mat. Miami låter fantastiskt. Jag har hört bra saker om staden. Finns det några andra strandalternativ vi kan överväga? Ett annat alternativ är San Diego, Kalifornien. Det har fantastiska stränder, en avslappnad atmosfär och massor av utomhusaktiviteter. San Diego låter också underbart. Det skulle vara trevligt att utforska västkusten. Vad sägs om bergsresor? Några rekommendationer? Om du föredrar berg, Aseville, North Carolina, är ett charmigt resmål med fantastisk utsikt, vandringsleder och mysiga stugor. Aseville låter som en fridfull reträtt. Jag älskar tanken på att vara omgiven av naturen. Finns det några andra bergsdestinationer? Ett annat alternativ är Banff National Park i Kanada. Det erbjuder fantastiska landskap, vandringsmöjligheter och chansen att se vilda djur. Banff National Park låter otroligt. Jag har alltid velat besöka.
Det skulle vara ett minnesvärt äventyr. Vad sägs om stadsutflykter? För en storstadsresa är New York City alltid ett utmärkt val. Det har ikoniska landmärken, museer i världsklass och en livlig atmosfär. New York är på min bucket list. Det är en så ikonisk stad med oändliga saker att göra. Några andra stadsrekommendationer. Chicago är ett annat fantastiskt alternativ för stadsresor. Det erbjuder fantastisk arkitektur, olika stadsdelar och en blomstrande matscen. Chicago låter som en perfekt blandning av kultur och spänning. Jag kommer definitivt att överväga det. Tack för dessa fantastiska förslag, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att du gillade förslagen. Kom ihåg att kontrollera resebegränsningar och boka boende i förväg. Absolut, Anna. Jag kommer att se till att planera därefter. Dags för ett spontant äventyr. Låt oss få ut det mesta av vår weekendresa. Jag kunde inte hålla mig mer, John. Ha en fantastisk tid och glöm inte att koppla av och njuta av varje ögonblick. Säkra resor. Tack, Anna. Jag tar ditt råd till hjärtat. Jag kommer att dela med mig av alla spännande detaljer när jag kommer tillbaka. Här är en oförglömlig helg. Lektion 14. Medicinska tester. Anna, jag har nyligen gjort flera tester och det är lugnande. Kan du berätta mer om olika medicinska tester? Självklart, John. Medicinska tester spelar en avgörande roll för att diagnostisera och övervaka olika hälsotillstånd. Vilka specifika tester har du gjort? Jag hade ett blodprov, en röntgen och ett elektrokardiogram. Låt oss börja med blodprovet. Vilken information kan den ge? Ett blodprov kan ge värdefull information om din allmänna hälsa. Det kan mäta saker som kolesterolnivåer, blodsocker och leverfunktion. Det är intressant. Jag är glad att jag fick det gjort. Vad sägs om en röntgen? Hur hjälper det att diagnostisera vissa tillstånd? En röntgen är en typ av bildtest som använder strålning för att skapa bilder av insidan av din kropp. Det kan hjälpa till att upptäcka frakturer, lunginfektioner och mer. Jag förstår. Det är fascinerande hur tekniken låter oss se inuti våra kroppar. Och vad innebär ett elektrokardiogram, EKG? Ett elektrokardiogram mäter den elektriska aktiviteten i ditt hjärta. Det kan hjälpa till att upptäcka oregelbundenheter i hjärtrytmen och diagnostisera tillstånd som arytmier. Det är bra att veta. Hjärtat är ett så viktigt organ. Finns det några andra vanliga medicinska tester som är värda att nämna? Ja, några andra vanliga tester inkluderar urinanalys, MR-skanningar och CT-skanningar. Varje test tjänar ett specifikt syfte och ger värdefull information. Urinanalys låter intressant. Vad kan det avslöja om en persons hälsa? En urinanalys kan ge information om njurfunktion, urinvägsinfektioner och närvaron av vissa ämnen i kroppen. Det är till hjälp. Jag visste inte att urin kunde ge så mycket information. Och hur är det med mister och CT-skanningar?
Hur skiljer de sig åt? MRI, magnetik resonansimagning, och CT, komputerad tomografi. Skanningar ger båda detaljerade bilder av kroppen, men de använder olika tekniker. Kan du förklara skillnaden mellan MR och CT-skanningar mer detaljerat? Självklart. John. Mr använder kraftfulla magneter och radiovågor för att skapa detaljerade bilder utan att använda strålning. CT-skanningar, å andra sidan, använder röntgenstrålar för att generera bilder. Jag förstår nu. Det är fascinerande hur dessa tester kan ge värdefull insikt i vår hälsa. Tack för att du förklarade, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Medicinska tester är viktiga verktyg för vårdgivare att bedöma och övervaka vårt välbefinnande. Absolut, Anna. Det är lugnande att veta att dessa tester kan ge värdefull information. Här är för att upprätthålla god hälsa och välbefinnande. Skål för det, John. Att ta hand om vår hälsa är avgörande. Om du har fler frågor om medicinska tester, känn dig fri att fråga. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt stöd. Jag kommer att se till att nå ut om jag behöver ytterligare förtydligande. Låt oss hålla oss friska och informerade. Lektion 15. Uppgradera till en svit. Anna, jag har ett speciellt tillfälle på gång och jag skulle gärna uppgradera till en svit. Vad är dina tankar om det? Låter som en underbar idé, John. Uppgradering till en svit kan lägga till en touch av lyx och göra ditt speciella tillfälle ännu mer minnesvärt. Exakt. Jag vill att det ska bli en verkligt speciell upplevelse. Hur kan jag gå tillväga för att uppgradera till en svit på ett hotell? Ett sätt är att kontakta hotellet direkt och fråga om svitens tillgänglighet. De kan ge dig information om alternativen och eventuella extra kostnader. Det är vettigt. Jag ska nå ut till hotellet och se vad de kan erbjuda. Finns det några andra sätt att säkra en svituppgradering? Ett annat alternativ är att gå med i ett hotellojalitetsprogram. Ibland, medlemmar får förmåner som gratis uppgraderingar baserat på deras medlemsstatus. Ja, det är intressant. Jag ska kolla om hotellet har ett lojalitetsprogram som jag kan gå med i. Förhoppningsvis kommer det att öka mina chanser att få en uppgradering. Det är värt ett försök, John. Lojalitetsprogram kan ofta ge ytterligare förmåner och privilegier under din vistelse. Jag kommer definitivt att titta på det. Vad kan jag förvänta mig jämfört med ett vanligt rum när det gäller själva sviten? En svit är vanligtvis större och rymligare än ett vanligt rum. Det kan innehålla ett separat vardagsrum, ett pentry och uppgraderade bekvämligheter. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna ha det där extra utrymmet och komforten. Det skulle göra tillfället ännu mer speciellt. Absolut, John. Sviter erbjuder ofta en mer lyxig och bekväm upplevelse, så att du kan koppla av och njuta av din tid till fullo. Det är precis vad jag siktar på. Jag vill skapa en minnesvärd upplevelse för detta speciella tillfälle. Tack för ditt råd, Anna. Du är välkommen,
John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Jag hoppas att du kan säkra en svit och ha en fantastisk tid att fira ditt speciella tillfälle. Jag uppskattar ditt stöd, Anna. Jag ska se till att dela alla detaljer och hur det blev. Här är en minnesvärd och lyxig upplevelse. Skål för det, John. Jag kan inte vänta med att höra om det. Njut av ditt speciella tillfälle och ha en fantastisk tid i din uppgraderade svit. Tack, Anna. Jag kommer definitivt att få ut det mesta av det. Dina välönskningar betyder mycket. Låt firandet börja.